67 67 Possesiva zamjenice 2 Possesiva pronomen 2 Possesiva pronomen 2 Naučale glasögonen glasögonen Honje, han har glömt sina glasögon. Han har glömt sina glasögon. Men de somu någjale. Var har han sina glasögon då? Var har han sina glasögon då? Satt. Plökan. Klockan Njegov satje pokvaren. Hans klocka är sönder. Hans klocka är sönder. Sat visi nazido Klockan hänger på väggen. Klockan hänger på väggen. Putovnica. Passet. Isgubio Izgubio je svoju putovnicu. Han har förlorat sitt pass. Han har förlorat sitt pass. Gdje je onda njegova putovnica? Var har han sitt pass då? Var har han sitt pass då? Oni njihovo. dom, De, deras, sina. dom, deras, sina. Djece ne mogu naci svoje roditelje. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Ali evo njihovi roditelji dolaze. Men där kommer ju deras föräldrar. Men där kommer ju deras föräldrar. Vi, vaše. Ni, er. Ni, er. Kako je vaše gospodine miller. Hur var er resa, herr Müller? Hur var er resa, Herr Müller? Gdje je vaša žena, gospodine miller Var är er fru, Herr Müller? Var är er fru, Herr Müller? Vi, vars. Ni, er. Ni, er. Kako je prošlo vaše putovanje, Gospodjo Schmidt. Hur var er resa, fru Schmidt? Hur var er resa, fru Schmidt? Gdje je vars mor, Gospodjo Schmidt. Var är er man, fru Schmidt? Var är er man, fru Schmidt?